Idag ska vi prata med Sunshine Joytree och hon har ett uppdrag åt oss som vi ska ta itu med. Det var ganska länge sedan för att de hände sist, för jag inte missminner mig. Och just idag så verkar det som att hon är lika flummig som vanligt. Och vi vill träffa Mrs. X, det är därför vi kommer hit, förstår ni. Och jag visste, för Sunshine skulle fråga Mrs. X om ett möte så att vi kunde diskutera lite grann och komma in lite grann i den här chill-businessen och kanske rädda Herman från GD någon gång. Det vore ganska bra. Har hon haft ett möte? Det vet vi inte än, men det har hon. Vilket var trevligt. Kan vi kanske dra oss iväg dit då? Var hon är, frågar vi. Och det har hon inte sagt. Så vi ska till det gamla observatoriet norr om stan och där kanske Mrs. X finns om vi har tur. Så vi ska till observatorium 12. Och vi får hålla ögonen öppna för det kan hända skumma saker på vägen dit. Och det observatoriet har vi inte besökt förut. Som ni säkert vet så brukar jag undvika att gå till ställen ifall inte uppdrag har lett oss dit tidigare. Och det har väl liksom mest blivit så bara för att man ska få upptäcka grejerna i takt med att man besöker dem i uppdragen. Jag tycker att det blir så kul så eftersom jag aldrig spelat så förut. Jag brukar gärna utforska allting så fort jag kan. Jag spelar liksom privat själv. Men nu när jag spelar lite grann mer med er så är det kul att spela på ett annat sätt. Och nu tror jag att jag tog helt fel väg. Men sak samma, vi tar den här vägen. Nej, kolla, jag är rätt. Och så länge sedan jag var här nere i träsket. Ska vi ta oss upp här. Man ska smita in här igenom. Och här verkar hända grejer. För buskar brukar väl inte röra på sig, va? Vad är det som händer här, kan vi då fråga sig. Och det är Silentia Tranquila som är jurvikisk mästare i Kurayama. Och hon säger inte så mycket heller. Hon är ganska tystlåten av sig. Jag tror att hon har nya animationer. Jag tror inte att hon hade den animationen förr de pratade. Hon tänker inte berätta vem hon är, men jag ser ju hennes namn över huvudet på henne och jag har tydligen pratat med henne förut. Så jag ska fortsätta för berget. Absolut, det gör vi. Tjingeling, hej svejs. Och så springer jag och Emolga vidare. Och Smyrgel förstås, jag siktar på Smyrgel. Emolga är min lilla ekorre. Och om någon missar det så heter alla mina djur i Star Stable någonting med Pokémon-namn. I alla fall alla djur på det här kontot. Bara för det är kul. Ibland är det roligt med teman. Det är jättemånga som har teman på sina hästar. Jag är inte ensam. Så ska vi fortsätta uppåt, uppåt, ständigt uppåt. Snart framme. Och vi ska se vad som kan tänkas finnas här uppe. Här uppe har vi Jupiter Peaceblum. Honom har vi träffat förut. Han hjälpte oss att bryta oss in på GDS marker för att träffa Herman. Och han är ganska besviken på sig själv för att uppdraget misslyckades. Men det gick ju inte riktigt det där. Och nu har jag fått bättre rykte med folket i Epona. Det är bra. Ingen följde efter mig hit. Och Silentia har ju haft koll på mig där nere. Som vet jag om att ingen har följt efter. Och Mrs. X väntar där inne. Så att jag får en nyckel av honom. Jag får lämna min häst utanför. Emolga, kom. Vi ska springa. Jag vill påminna igen att nu medan jag spelar in det här har Mistfall inte kommit till spelet än. Det är några dagar kvar tills det släpps. Det är därför som jag inte har släppt några Mistfall-videor än. För att det måste förstås komma till spelet innan jag kan spela in något. Men jag kommer försöka släppa Mistfall-videor så snart som jag kan. Och här uppe har vi henne. Vi ska ta den här vägen. Emolga, kom. Var är du? Det var bort min ekorre. Oj, med hjärtat. Så, här är Mrs. X. Det är hon som leder hela organisationen Chill. Som är mot GED och försöker rädda miljö och folk här nere i Epona. Hon är glad över att jag är här för att hon har viktiga saker att berätta. Hon tycker att jag har hjälpt till ganska bra med deras grejer än så länge. Jag har ju pratat med
Pamela Moonriver, som är ganska intresserad av den här rörelsen, pratat med Robert Buttergood, som också är en del av den. Sunshine Joy Tree, också en del av rörelsen. Likaså Jupiter Peacebloom, Silencia Tranquilla. Tror inte vi pratat med någon annan, eller att vi inte haft någon större diskussion med någon annan som är med här i. Herman sympatiserar med dem men är inte med i rörelsen. Så nu berättar vi allt som hände sist vi träffade Herman. Det var ganska länge sedan. Det var ju den gången då vi bröt oss in i det här mörka GD-området. Och då vi faktiskt blev räddade av min häst som kom infarandes och hjälpte mig ut. Har jag frågor till Mrs. X? Vem är hon? Det vill hon inte säga. Hennes fiender är alltid på jakt efter henne och hennes företag, tänkte jag säga. Hela hennes grupp, så att hon vill inte berätta om vem hon är. Inte ens hennes närmaste i gruppen vet vem hon är. Och vad vet vi om GDs planer här runt skördebygden och Kipona? De letar efter någonting under Hillcrest. Och det har någonting att göra med det här drakoniumet som Herman diskuterade om då han satt fast i sin bur. Och ja, vi vill bara bli av med GD tills att det inte kommer några företag som utöver dem försöker förstöra ön. Det vore ganska jobbigt. Vi vill gärna ha kvar ön. Vi har inte någonstans att bo på riktigt annars. Det här observatoriet har ju varit övergivet väldigt länge och det är därför som det passar bra för Chill att hänga här. Så ser det ut. Så Chill ska försöka att vara listigare och smartare än GD för att underminera dem. Så vi behöver mer information om vad GD planerar. Men nu har vi ju inte kvar Herman längre. Och då tänker man sig att då kanske jag vill hjälpa till att vara spion för Chill och hjälpa dem att rädda Jorvik. Och jag ställer upp förstås. Vad annars? Jag säger ja till allt på det här bygget. Vi kommer dock behöva mycket arbete, ganska mycket tur. Vi hoppas att allting kommer gå som det ska. Så vi ska ner en våning och så ska vi prata med några av Chills bästa agenter. Så vi springer iväg, ekorre och allt. Är du med? Yes. Jag tycker det är så kul att vi har djur som springer med oss nu. Jag skulle gärna vilja ha hundar. Alltså, Game Master Ylva har ju en liten fantastisk hund och jag skulle älska att ta med honom. Det är en Sheltie. Jag älskar Sheltis. Här har vi Jupiter Peaceblum. Vi har Syntax, Silverstream och Silencia Tranquilla. Och de tre jobbar alla ihop med Chill. Nu ska vi se här om vi kan prata med Mrs. X. Och vi ska utföra Chills farligaste operation hittills. Operation Sommarregn. Så vi ska prata med dem och lära känna dem lite grann. Och ja, bara se, vad är det här för gottar egentligen? Jupiter har vi träffat förr, vi har jobbat med honom. Och han verkar tycka att det är bra att jag är med här. För att vi har ju redan gjort det här förr, vet att det går bra. Och Mrs. X beskriver Jupiter som lojal, modig och jättestark. Han är duktig spion och är en väldigt duktig brottare också. Så vi är trygga med honom här. Han kan alltid stoppa upp GD-vakter och liknande. Här har vi Syntax. Han är lite mer av en introvert. Jag tycker det är jättekul att han tappar glasögonen lite grann här i hans animation. Det är så häftigt. Han är inte så modig den här killen. Han är dock otroligt duktig på att hacka saker. Han är en riktig fegis, om man säger så. Men otroligt intelligent. Inget lås han inte kan dyrka upp. Han har ett hjärta av ett lejon egentligen, men jag tror inte att han har begripit det än. Och sist men inte minst har vi Silencia, och hon säger inte mycket, den här tjejen. Så hon tycker att nej, men ifall Mrs. X litar på mig så gör hon samma sak. Vi behöver inte diskutera mer om den saken. Så tack, hej. Vi går tillbaka till Mrs. X och pratar med henne istället. Kanske vi får lite mer beskrivning om Silencia. Förklädnadsexpert, obegränsad jordvikisk mästare. Obegränsad, obesegrad. Lär dig läsa, Esme. Jordvikisk mästare i kunna gömma och smidigare än en bergskatt från kratera. What? Nej, men vi är i alla fall väldigt nöjda med att ta med henne i gruppen. För att hon är en till sån där som har koll på saker. Så det är mina kompanjoner. Det är en mycket effektiv grupp. Alla kompletterar varandra på ett eller annat sätt. Och där ska skriva till verket med en gång. Och hon har fått information om att en gammal kollega har hittat ritningar över GDs huvudkontor i Jarlaheim. Kan jag gissa vem hon menar? Det är Gunther, vilket är en av de tyska turisterna. Så vi ska till Fairgrove. Och
hämta ritningarna åt Mrs. X. Så det är alltså en väldigt lång resa att ta. Så vi börjar med att vi ska ut här. Om vi hittar ytterdörren. Det kan ju vara bra att börja med det. Och så ska jag hämta upp Smeargle. Och jag tror att vi tar och ringer hem. Vi gör så. Vi ringer hem och sen tar vi transport till Fjärgrövan. Annars kommer vi aldrig komma fram. Det kommer ta lång tid att rida hem igen så. Så vi ska till Fyrgrov. Egentligen skulle man kunna kika lite grann på Mistfall och allt sånt där, men det... Nej. Och då menar jag att man går fram och tittar på ingången. Men vi kan strunta i det. Det känns som att det blir lite omväg. Så Mistfall har sin ingång här någonstans. Nej, vänta nu här. Här någonstans borde det vara, va? Det är i alla fall den här... Jag tror inte det är södra länken. Det har i alla år i alla fall stått en grävmaskin där utanför och vägen släppas förbi en bulldozer är det väl egentligen. Och nu har det bytts ut så att i inspelande stund finns bulldozern inte kvar, utan det är en stor grottliknande ingång med några gubbar utanför som ser ut som GD med så här gula dräkter istället för blå. Och GD har ju gröna dräkter ibland också, men de här killarna har gula dräkter. Och det är något slags karantänsområde. De säger att man får komma in ifrån för att gå nära dem. Det kan ju faktiskt ta en sväng ner och bara kika på det då jag är klar med turisterna. Så för er som skulle råka missa det så kan det vara kul också att gå tillbaka och titta på det här senare. Så man får se hur det såg ut innan vids. Och som ni kanske kommer ihåg så började min resa till Epona med att jag hjälpte de tyska turisterna att... få tillbaka ett hus där de hade blivit lurade på massa pengar av gubben Mr. Campbell. Och efter det fick de ta över hans gamla stuga här i Fergo. Så nu kan vi prata med dem här. Vi har Gunther och hans fru Helga med deras dotter Gretchen. Hej Sveriges Gunther, han är glad över att jag har lärt känna Mrs. X. Hon vill ha en ritning över GDs huvudkontor i Jarlaheim. Och kan vi ordna det? Jag ska hoppa av min pollehäst. Och han har hittat ritningarna i den här stugan när de rensade upp efter förra ägaren. Ritningarna var på ett USB-minne gömt under en planka i golvet och det är krypterat. Och han är inte så bra på det här. Han är ju här för semesterns skull. De har haft en väldigt lång semester måste jag säga, men de är här för semestern. Känner vi någon som kan hjälpa till att knäcka koden? Syntax har Gunther hört talas om. Och han säger att Syntax är Jorviks bästa hacker. Och han kan nog göra det här på 3 månader. Vilket är lite lång tid. Men jag vill ha ritningarna nu, så hur gör vi det? Han har en idé faktiskt. För att Gretchen går i skolan på distans, trots att de här är på semester. Och hon ville ha ett projekt. Hon ligger efter spionmatematik B. Och hon gillar kryptering, så vi kanske ska se ifall hon kan göra det här på kortare tid än 3 månader. Så först ska jag upp till ladan, uppe bland allt bråte. Oh, jag trodde jag skulle få prata med Gretchen direkt. Då hoppar vi upp på min häst igen. Så ska vi upp till ladan. Alltså det där kylskåpet står där, det är så random. Och jag vet att kylskåpet har använts i uppdrag, men det är fortfarande jätterandom att det står ett kylskåp bakom en stuga. Ska vi se här, stopp. Hoppa av. Och spring då, så. Då ska vi se, där borta är det. Åh nej. Måste balansera där uppe. Har äntligen lärt mig att jag inte får trycka in höger musknapp medan jag svänger för att svänga kort, vilket jag tycker är jättedumt. Jag vill kunna se mig omkring samtidigt som jag svänger. USB-minne har jag med mig, så nu går vi ut. Har jag med mig min ekorre? Det har jag, bra. Då går vi. Kom igen djuren. Alltså det enda som vore bättre än ett springande husdjur vore 2 springande husdjur. Men det vore lite roligt faktiskt. Tänk att man hade ett på varje sida om sig. Jag tror att det kommer väl aldrig hända i världshistorien, men det var en tanke. Ska vi se här. Tjena mors igen, Gunther. Så då har vi USB-minnet. Och nu tänker jag hoppa av för att jag tänker prata med Gretchen. Det är jag ganska säker på.
Så lite dammigt, men det borde funka. Så vi går upp och pratar med Gretchen. Hej du tjejen. Hon har en liten dator här också, med högtalare och allt. Hon håller på med läxorna och håller på med avancerad arktisk överlevnad utan utrustning. Alltså vad är det för skola hon går i egentligen? Så... Hon tycker kryptering är ganska tråkigt för det är inte någon utmaning. Men nu ska hon få prova på det här. Och det är krypterat med senaste metoden, vilket är coolt. Så hon tror att det ska ta ett tag, men det ska gå att lösa. Så nu måste jag jordkola. Ja visst Faro, det var ju det här jag skulle ha tagit till. Så nu ska jag till det här jätterandom kylskåpet tror jag. Det ska jag. Och hämta jordkola. Vi misstänker istället för joldkola. Jag ska bara ha en, okej. Och joldkola tror jag inte finns längre, men det var i alla fall typ Coca-Cola med mycket mer koffein i någonting sånt här. Tänk typ som energidricka. Och hon behöver mer joldkola, jaha. Kan inte Molga också bara ändå han ändå springer med mig här? Men mer, herregud unge. Gå och hämta själv. Vad är det för bortskämt barn egentligen? Vad som händer med vår värld? Alla curlade barn. Och visst, jag måste upp på trappan. Så. Äntligen klar. Hon tyckte att det var för enkelt, men så kul ändå. Men ifall Syntax är Jorviks bästa hacker, vad är Gretchen då? För det här gjorde hon ju ganska mycket snabbare än 3 månader. Så jag får USB-minnet, allting är klart. Säg hej då till pappa innan du går, annars kanske han glömmer stänga av sensorerna till minfältet. Vad då för minfält? Kommer jag dö nu? Gunther, vad är det för hemskård du har egentligen? Ja, nu var ju det klart i alla fall. Åh, oh, herregud. Då ska jag alltså tillbaka till New Hillcrest. Jösses. Så jag ska alltså tillbaka till observatoriet 12. Men vi ska faktiskt först gå och titta på Mistfall-ingången. Bara så att vi har det dokumenterat på film. För att jag tror att det blir första och enda gången jag får se den här. Jag har nämligen inte varit och tittat på den alls, tror jag. Det har jag inte gjort. Jag har bara sett den på bilder på Instagram. Ja. Ser du? Då ska vi gå och titta på den i alla fall så att jag har sett den en gång i livet. Och ser ni här att det är ganska lätt att se vart man ska gå in någonstans. Det är ett enormt brunt berg som sticker upp här från ingenstans. Och här är en annan som står och kikar lite grann. Om man går fram till de här gubbarna så säger han stopp, förbjudet att passera, farligt där inne. Och man kan kika lite grann här på de här skyltarna de har bredvid sig. Caution. Ja, det är farligt där inne helt enkelt. Nu ska jag ta mig till New Hillcrest och till observatoriet 12 igen. Och vi ses där. Så där, nu är jag framme vid observatoriet igen. Det tog bara 4 år att rida hit. Det är ganska bra utsikt härifrån dock. Liksom, kolla på Sydhoven. Och Fort Maria, hela New Hillcrest, hela träsket. Man ser lite av Mistfall där borta, nästan. Man ser bergen. Ser ni Hillcrest där borta? Nej, gamla Hillcrest. Man ser Fort Pinta. Hela jordbergen. Ja, här någonstans ligger ingången till Mistfall. Så nu ska vi in. Har jag nyckeln med mig här? Eller får jag bara gå in? Jag får bara gå in. Och här kan jag prata lite kort med Mercy 6. Hur gick det i Feargrove? Jag fick tag i ritningarna. Och då har en sak i alla fall gått in i planen. För det har uppstått problem med de andras förberedelser, vilket är lite tråkigt. Och med det så är det helt enkelt klart. Det finns i dagsläget, jag spelar in det här, ingenting mer i den här uppdragskedjan. Och jag hoppas att det dyker upp igen snart, för att det var nog över 1 år sedan det kom någonting hit. Jag tror det var nästan 2 år sedan. Så förhoppningsvis så fortsätter de här uppdragen någon gång under 2018. Det vore trevligt. Och det var det. Det kommer även avsluta dagens avsnitt för att jag springer runt över Jorvik alldeles för länge just nu. Så, ja.
Jag är fortfarande taggad på Mistfall. Det har säkerligen släppts då ni ser avsnittet. Det finns inte för mig än. Jag vill spela det. Jag är ju astaggad. Men det är allt för mig idag. Så förhoppningsvis så ses vi nästa gång.